ska vi göra nu, babe? Golfa! Årets första golf! Det är den 4 maj, klockan är strax efter 1. Och vi ska dra och slå några bollar på någon bana på Lidingö. Se om man har någon sorts sving kvar eller ej. Det blir spännande. Fes du? Nej. Men sluta zooma in. På World Class. Vi har med oss mellanmålet. Stick to the diet. Yes. Öppna nu då. Ja, men jag håller på, men jag håller ju familjen. Släpp dem då. Up for grabs. No, they're mine. Kolla, jag måste damma av de gamla golfklubborna. Titta, min gamla fina bag. Inte jättefin. Nej. Det var jävligt synd att inte jag fick med det där på kameran. Nej. Hon fick i alla fall en resväska i face när hon skulle plocka ut golfklubborna. Hur går det egentligen? Ska du möblera om hela förrådet? Nu, titta, en L. Och jag har ingen sån. Ej, bindor. Vilket kapen. Trevliga små överraskningar. Ja. Och var inte den som satt på? Jo, jag tror det. Fan, har någon stulit den här? Nej. Det är kanske att de måste ha dragit ut den här från. Fan, vad tror du? Ej! Men vad fan? What the fuck? Det är alltså min, jag har en sån här pingvinskydd till min driver som ska sitta där. Men så hittar jag det här i vårt förråd som ska sitta på den. Och sen ser vi att pingvinjäveln är i grannförrådet. Hur fan har de lyckats få in den där? Vad i helvete? Fan. Vänta. Ja! Ja! Det är fan någon som har försökt sno den jäveln alltså. Ja, den här ska jag fast sitta på min driver. Ja! Ja, nu drar vi. Hur går det? Har du inte tränat på din rörlighet? Men har den kollat sig? Du kan vara en korv. Nu kör vi. We are. The golfers of Norrjögårdstaden. Bästa börjehaket på Norrjögårdstaden, helt klart. Rocking grill, har ni inte käkat det så ska käka där. Riktigt bra hamburgare. Dock så slår de inte Supreme Burger som jag och Victoria har testat. Det är fan det bästa burgaren i Stockholm än så länge. De har inte provat allt, men vi har provat en hel del ställen. Bättre än Grarly, bättre än Djureskog. Ja. Bättre än Djureskog. Bättre än Bears and Burgers. Ja. Och säga att Bears ligger på andra plats. Men Supreme är såklart rätta i alla fall. Så är det. Så testa Rock and Grill. Bra skit. Så vi måste ta oss till Ropsten från lägenheten. Därifrån så går det en buss ut på Lidingö. Och sen var det typ 1 kilometer från busshållplatsen som själva golfbanan är. Det blir lite extra steg. Det är nice. Fast det är jävligt kallt idag. 5 grader bara. Man får isa lite med händerna. Jag har redan ont i, eller känningar. Ja, men hon har alltid ont, så det. Käften. Håll din käft. Jag håller min käft. Och vi har väl ungefär typ, hur långt är det till Ropsten station från oss? Nästan 1 kilometer. Det blir 1 kilometer till bussen och 1 kilometer från bussen. Får vi se, planen är att vi ska svinga lite grann idag bara, känna hur det känns. Det är 9-hålsbana, så om vi får feeling och det känns bra, kanske vi går 9 hål. Eller några hål. Eller några hål bara, ja. Yes. Så vi har ju med oss lite mellanmål också. För att vi kommer ju vara där när klockan är typ 3. Proteinbara nötter för mig. Vad har du med dig? 2 proteinbars. Ja. En Good Life Mint Temptation och en Good Life Caramel Cocoa. Nej, Coconut Dream menar jag. Ja, de är fan goda. Sockerbars. Ja, jag vet. Men det är därför de är så goda. Ja, exakt. Ja, det är lite karpskada lite. Men sen snackade vi om precis att när man var liten så fick man alltid med sig matsäck när man skulle på utflykt med skolan eller någonting. Och då packade ju morsan med grejer. Barbröd. Ja, typ. Med smör, ost, skinka och gurka. Eller typ såhär tunnbröd. Ja, det var tunnbröd typ med något såhär gott i. Typ skinka, ost och grejer. Och sen varm choklad.
Och vad sa vi? Risifrutti, risifrutti och en frukt typ eller någonting. Ja. Det hade varit något. Good times. Nu är det proteinbar. Ja, ja. Går man på diet så gör man. Ska man nå sina mål? Exakt. Stad. Det här händer, det här händer. Har du inte hört den? Pernilla Wahlgren spelat in. Jag lyssnar inte på Pernilla Wahlgren. Inte jag heller, men jag kollar på Wahlgrens värld. Oh my god. Undrar vart bussen går ifrån då? Ja, det är en bra fråga. Har du kollat upp det? Den går från Ropsten. Innan. Jag frågade vad han skulle ha på sig. Han bara, kläder. Och vad har jag på mig? Kläder! Jag bara, men vad då för kläder? Ja, det får jag se efter jag har duschat. Han kan liksom inte säga så här, jag vet inte, jag får se. Utan han ska säga, vad dryg och grejer. Vadå dryg? Ja. Jag säger bara ärligt att jag ska ha på mig jag kläder. Jag fattar väl att du ska ha på dig kläder. Det är inte så att du virrar in dig i handdukar och bara, nu jävlar ska vi golfa. Hade det varit varmt så. Ibland vet man inte vad man ska ha på sig. Och då vill man spexa till det och skoja lite grann med flickan. Men hon tycker bara det är drygt. Ja, ibland. Om jag är på dåligt humör igen, eller så är det lätt till det. Vilket det är hela tiden. Den går från läge B. Läge B. Vart är nu alltså. Vi ska leta efter läge B här snart. Crossing. Golf crossing. Jag skymtar läge B, va? Det är en tuff step-up här nu. Ja, verkligen. Orkar du? Snyggt. Ett rep max. 11 minuter. Vi ska ta buss 201 mot Kotlja. Kotla, sa det. Kotla då. Det är typ samma sak. Vi slår läger här. Ja, exakt. Här ska vi övernatta i 5 dygn. Tjuff dela tjuff. Hon är en stort JLC-fan. Nej. Skoja. Dun, dun. En trött flickvän. En pussugen flickvän. En moi-sugen flickvän. Likheten är slående. Likheten är väldigt bra. Skitkul. Vad är kul? Aftonbladet just nu. Flygplan krockade med bil. Stopp i trafiken. Stabilt. Undrar vart fan det händer någonstans. Ett mindre segelflygplan har krockat med en bil på väg 41 i Borås kommun. Hur i helvete skedde det, undrar jag då? Vad fan gör de i segeltåg? Nu kommer bussen. Många som ska med. Lidingö är populär. Behöver du hjälp? Jaha. Varsågod. Ja, men visst ser du. Får hjälpa till när man kan. Så vi får plats med våra bags någonstans. Oj. Kan jag stå upp så här. Bakar in dig. Men, vad jag jävla insåg. Måste terrorisera min flickan. Det är det pojkvän är till. Det han gör eller? Och sen gör man någonting positivt efteråt så blir det så mycket bättre. Du kollar på kartan. Min GPS fuckar. Hej då bussen! Ja, nu ska jag ta och kolla på GPSen vart vi ska vandra. Det var tydligen 1,7 kilometer till golfbanan. Så... vi genar lite grann på GPSen. På GPSen står det till och med att det är 2,2 kilometer från där vi hoppar av bussen. Lies! They are lying to us. All these lies. Men det är inte långt kvar nu. Nej. Kämpa, Victoria. Kämpa, Henrik. Kämpa. Kämpa våren! Okej. Okay. Man bara skämmer upp hela Lidingö här. Tydligen så är det häst som är förstahands transportmedlet här på Lidingö för att det ser bara massa så här hästskyltar och hästvägar. Det har varit jävligt coolt att rida till golfklubben på häst. Jävla vad det skulle låtit av golfvägen. Ja. Jaha, ja. Genialt. Hästigt. Hästigt. Fan vad hästigt va? Kolla. Bara massa häst. Häst till höger, häst till vänster, häst tillbaka.
Hästarnas ö. All the way häst. Vi är framme snart. Och här får man bara rida i 30 km i timmen. Nej, ingen aning vad det skylten står för egentligen. Man kan ju låtsas. Häst! Nu börjar vi nog närma oss någonting, tror jag. Kanske ska kolla kartan. Ska vi se vart vi är. Är det en bit kvar? Fan. Nej, men det är typ runt hörnet så är det bara rakt fram. Okay. Nästan framme! Det trycker på. Som på balen blir det snart. På balen? Ja, vi stod och väntade i kö så jävla länge. Så att jag var tvungen att springa bort och kissa i skogen. Med min klänning. Nice. Det var typ det svåraste jag har gjort. Och sen när jag sitter på huk där och kissar så börjar kön röra på sig såklart. Vi har stått still i liksom 2-3 timmar. Så då var det bara att ta av klackan och springa. Ja. Fast jag minns en gång när vi förra sommaren var på väg ner till Ungern. Så skulle Victoria också kissa bredvid motorvägen. Det var också det svåraste hon hade gjort. Hon hade glömt bort hur man kissar. Jag kan klippa in en bild här så får ni se hur det såg ut. Kommentarer på det? Jag har inte glömt bort hur man kissar. Jag hade glömt bort hur fan man kissar på huk. Ja. Trosorna var ju i vägen. Men hon sa till mig, hon bara, jag har glömt bort hur man gör. Ja, det var kul. Golf. Golf till vänster, så vi svänger med. Det verkar vara några cykelrace här också samtidigt. Tour de la Lidingö. Vågar man korsa den? Vänligen vänta. Nej. Hjälp. Ja, första händer när man golfar för hårt. That shit happens. Too much leg power. Nu är vi frusna och färdiga. Vi har kört lite chipning och puttning också och det var väl hyfsat jämnt. Fast Victoria var bättre. Puttade bättre. Mm. Båda var duktiga. Nu drar vi hem. Jag hade kunnat ge väldigt mycket för en bil just nu. Ja. Vi kunde sålt en klubba för en häst. Järnfyran, för den använder jag typ aldrig och kan inte ens slå med den. Ja. Sen har jag ju 2 stycken sandwich. Ja. Så just. En av dem hade jag också kunnat ha. Men då hade jag velat ha lite mer än en häst. Fan, en häst är fan. En häst och vagn. Hästar är fan dyra, de kostar fan typ så här. Ja, men tänk om det börjar regna då. Ja. Det är ju ganska mörka moln där borta. Då kan du sälja hästen. För vadå? Till köpa en Porsche. Byter du ut en häst mot 4 fan om du har? 4? Hur mycket har de? 2 kanske. Hur mycket har de? En Porsche. Ett par 100 hästar skulle jag gissa. Här har vi en flicka som har 0 koll på bilar. Hur många hästar har en bil? Ja, 4. Jag trodde typ 5 var max. Du tänker på växlar tror jag. Nej, inte på hästkrafter. Jag tänker på Michelinstjärnor. Och det är inte ens någonting med bilar att göra. Det är mat och restaurang. Med tanke på hur mycket Need for Speed jag har spelat så skäms jag. Ja, det borde du fan göra. Men ofta, det står väl inte hästkrafter där? Det, hästkrafter får man veta typ på motorspexen typ. Ja, och hur mycket sånt är jag insatt i.
Ja, om du spelar Need for Speed så borde du veta. Där stod ju alltid typ mycket hästkrafter. Ja, men du var ju värsta hajen på det, sorry. Alltså, jag minns ju inte ens vad jag gjorde igår. Dementa Victoria. Victoria 83. Krämpor och dement. Henry har ju börjat få någon teori om att jag har fått galna kosjukan. Ja, bena riker sig och hon är dement. Och magrar av. Fast nu spricker byxorna, så jag vet inte. Ja, dieten går bra. Dieten går bra. Walla badalla. Ja, nu är vi hemkomna från golf. Frusna, hungriga, så det blir... Trötta. Ja, och trötta. Det blir lite hemköp, fixa någonting att äta, sen soffläge. Tack för idag. Häda! Jag tror du fick en jättefull vinkel. Häda! Ja, men du är alltid full. Va?